att 3 personer har omkommit på grund av det stormväder som drog in över södra Sverige under eftermiddagen på kvällen. Ja, det var ju helt overkligt. Så att jag var inte ifrån här på 25 timmar tror jag stort sett. Och detta man tänkte att ska det aldrig sluta, ska det aldrig vända. Vind med orkanstyrka i byarna orsakade stora problem i trafiken, inställda färjeturer och stängda flygplatser. 200 000 hushåll var ikväll utan ström. Den 8 januari 2005 drog orkanen Gudrun in. På bara några timmar fälldes 250 miljoner träd. Vägar blockerades, elnät slogs ut och 260 000 kunder blev strömlösa. Många av dem blev strömlösa i flera veckor. Vi behövde bygga upp ett helt nytt elnät i ett stort område. Förödelsen var enorm. Det här var en 100-årsstorm. Det finns ju ingenting som liknar detta. 69 och andra stormtillfällen är ju kraftiga men inte alls i närheten. Inte alls i närheten. Så att detta var stort och man var ganska hjälplös då vid tillfället. För våra gårdar, jag och mina syskons gårdar, så blåste det ner lite mer än hälften av den skog som fanns. Man kan säga vuxen skog över 40 år så var det mest där nere. Även för mig är det enorma siffror. Det är jättemycket virke det. Ja, jag hade ju svårt att tro att vi skulle kunna klara av att reda upp bekymmer runt stormen. Inte bara skogen då utan ledningarna, vägarna, alltihop. Så trodde jag att det skulle bli besvärligare och ta längre tid än vad det gjorde. Katastrofen var ett faktum. Vi stod mitt i en förödelse. Det var inte bara träd som hade fallit. 10-tusentals elstolpar hade knäckts. Men inget ont som inte har något gott med sig. Gudrun blev en vändpunkt för hela E.ON. De senaste 20 åren har vi jobbat fokuserat med att vädersäkra vårt elnät. Antingen har vi grävt ner elledningarna eller så har vi isolerat våra luftledningar så de klarar en viss mängd trädpåfall. Och vi har inte bara jobbat med att förstärka elnätet, vi har också gått igenom en enorm digitaliseringsresa och den i sig bidrar också till minskad risk för strömavbrott. Ja, här gräver vi ner kabel och ersätter luftledningen. Felen har ju minskat rätt så mycket. Det är inte så mycket avbrott nu längre. Nej, och inte så långa heller. Ja. Och säkerheten har ju blivit mycket bättre. Det ligger ju ett jättejobb bakom allt. Så är det ju. Men många är involverade, det är bara att konstatera. Ja, och det är dyra kostnader. Ja. Det är som idag vi bygger kabel och stationer. Alltså det är många pengar som läggs och det grävas och det donas. Och vårt område här nere är väl kanske bland de bättre rent markmässigt. Vi kan komma en bra bit men när det är för mycket berg och grejer det tar sin tid så det kostar pengar. För de flesta av oss här runt omkring som blev hårt drabbade av stormarna så är det mesta åtgärdat med nya föryngringar och röjt. Min känsla så här efteråt och redan efter 3-4 år är att det här gick bättre än vad man då var rädd att det skulle vara. Vi slipper de här oplanerade strömavbrotten nästan helt och hållet. Och för min del då, som kör maskiner, slippa låga ledningar och sånt är jättebra.
Under Gudrun var vi analoga. Vi hade papperskartor, det var handskrivna driftordrar, vi hade pärmar. Idag är allting digitaliserat. På 20 år så har det hänt otroligt mycket. Vi har faktiskt smarta mätare. 1 miljon smarta mätare hos våra kunder. Och det gör ju att vi får en helt annan koll på hur det ser ut i vårt nät hela vägen ut till kund. Har vi stora störningar så vet vi vart i nätet det är. Och när vi har enskilda störningar så kan vi få en bättre koll på det också. Och vi behöver inte skicka ut personal för att köra i onödan heller. Och då kan vi spara på miljön på det sättet också. Så att det är de stora skillnaderna skulle jag vilja säga i det hela. För våra kunder betyder det här färre strömavbrott, snabbare felavhjälpning, en tryggare vardag. Och för våra montörer betyder det en säkrare arbetsplats. För man ska veta att jobba med elnätet ute i fält, det kan vara ett livsfarligt arbete. Och säkerheten, den går alltid först. Idag så har vi förberett för ett avbrott som vi ska ha imorgon. Vi ska fälla in en ny station på en högspänningsledning. Alltså detta är ett typiskt jobb nu. Det har blivit väldigt mycket förstärkningar på senare tid. Alltså med all elektronik och sen är det ju det där med solceller och sådana grejer också. Säkerheten idag har blivit helt annorlunda. Den har blivit mycket bättre. Det är en grej hela tiden som man går och funderar på. Spänningsprova och sen är det ju att ha dialogen hela tiden med de folken som är på plats. Liksom. Vad är det som är faror och vi hjälps åt. Alla drar sitt strå till stacken och tänker. För alla vill vi ju komma hem. Man får ju aldrig en andra chans faktiskt. Så är det med det här. Orkanen Gudrun har lärt oss så mycket. Vi lärde oss jättemycket där och då. Men sedan dess har vi jobbat vidare med vårt arbetssätt, att digitalisera och inte minst att bygga ett robust elnät. Idag har E.ON vädersäkrat 97% av sitt elnät. Vi bygger för framtiden. Ett starkare, säkrare och ett mer robust elnät. För att kunna stå emot naturens krafter men också för att kunna möta våra kunders behov idag och imorgon. 2050 förväntas vi i Sverige förbruka dubbelt så mycket el som vi gör idag. Elbolagen här har fått det till att fungera. I mitt hushåll till exempel så gick det kanske 10 glödlampor i månaden. Nu går det ingen på grund av strömmen i alla fall. Så att det fungerar toppen idag ju, så att det är bra.